Vad hände med Antonia Göransson? Antonia krockade med en annan spelare på träningen och fick en smäll omför benskyddet på höger skenben. Vad innebär detta för eventuell match på torsdag mot Mexiko? Vi får se lite grann. Jag tror att hon mest blev orolig. Det blir ju en liten blödning på skenbenet som kan göra ont, men mycket mer så var det inte. Det kan till och med vara så att hon tränar imorgon alltså. Kan det mycket väl vara.